Död. Jag visste att man skrev dö med två bokstäver, nej tre bokstäver. Död. Ja, men han säger dö. Ja. Körsjo. Vänta. Vänta. Kör. J. Nej, till jag J. Nej. Vänta, det var inte jag som sa. Nej, A var T-U-R-K-O-G-L-U. K-A. L. S. Överdriv inte nu, Viktor. Ta det lugnt. Allvarligt? Felicia. Ja. F. Nej. Å. Vänta, Åsa. Åsa. Nej, men S finns inte. Å, gick inte heller. Smallgroparna. Ja, det var inte... Nej! Säg smallgroparna. D. Seriöst? Ja. B. C. E. Isa, du ser jätteakord ut bakom henne. G. Hello there. How you doing? J. Ja, I figured that much out. L, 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 nej. M. N. Är det A? O. Nej. O. Skriv O. Alltså. P. Va? Vad är det? Är det bara A, A, A? Nej. Är det P? Nej. Det är F, G, H, J. Har du skrivit R? Är det ett? Är det en etta? Och det sa det. Nej. Yxa, yxa. Allvar, alltså utav allting så kom du på yxa. Nej, det är det svåraste ordet man kan köra på egen buss, men därför är det. Men ingen yxa är på yxa. Nej, det är klart inte. Vem styr och kör hänga gubben? Det var en gullig gubbe. Det är din tur. Nej, okej, det är din tur. Okej, det är din tur. Oj. Men vänta, hur många steg är det på en... Är det 28 steg på en gubbe? Jag har ingen aning. Det var länge sedan. Man drar ju bara en direkt per... Är det? Ja, det är här. Om du säger A, det är fel. Kan du bara... Jo, men alltså, när är det deadline? Alltså, slutet då? S! Nej, det är hela tiden. S! Om du säger fel... Fia! Ost! Okej, det är inte Viktor. För att du är närmast. För att du är närmast. Gå upp nu. Jag tänker också samma kommer in hit och bara... Vad fan håller ni på nu? Vänta, jag ser inte Andy. I can't see the figure, whatever it is. What? Du ser inte. Men wow. Du måste se, du kan se. J, O, R. Andi, jag ser ingenting. Alltså, vad är det där? Ja, det där är den personen som ger mig mardrömmar varje natt. Alltså, ska vi vara? Andy, I want to see it. Det är lite som din dubbelhaka. Okej. Har den där figuren någon koppling till ost? Vicke, R. Håller ni på att skriva vacker där? R. Ren. När håller vi tagit er? Jaha. Rö. B. Oj. Oj. Nej, vänta. Röv. V. Vi har redan tagit. V, vi har redan tagit. Jaha. Men det var...
Nej, vänta. Vänta, vad fan är det? Är det fyra? Ja, det är din. S. Det är så jävla enkelt. Vad fan? T. T. D. T. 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 D. Röv. Jaha. Röv. Men vi sa ju det. Och du bara, det. Jag sa det. Ja. Jag sa det två gånger. Ja. Dabba det.